Jag ska ta mig från stan till Treehouse utan hundemarken. Så om jag drar upp här. Så, och sen upp här. Så. Så där. Oj. Det var inte så planerat. Upp här. Medan jag håller på med det här kan jag säga. Gör du min kod, Dr. Gorilla. Eller FFGG. Ska vi köra någon gång. Och kom ihåg att likea och prenumerera. Så kan ni komma för det. Så kommer jag fortsätta med YouTube. Om ni vill det. Och nu är jag nästan framme. Ja, du skämtar. Okej, nu. Boom. Äntligen! Yeah! Yes! Men vänta nu.